Den pågående fasadrestaureringen av Stockholms slott är den största i modern tid och omfattar ungefär 30 000 kvadratmeter fasad. Nu har arbetet kommit till slottets södra sida där 6 blystatyer smyckar fasaden. Idag så har vi monterat någonting som vi kallar trofégrupper. Det är alltså stora blystatyer som är specifikt för etapp 9 som vi har idag. Vi har totalt 6 stycken trofégrupper som vi kommer att färdigställa fram till sommaren 2024. Stockholms slotts fasadrestaurering är ett stort projekt. Det är över 2 etapper beräknar man och varje etapp är mellan 1 till 2 år ungefär. Och nu finner vi oss på etapp 9 och hela projektet beräknas vara färdigt 2050. Trofégrupperna är knappt 300 år gamla. De reparerades senast på 90-talet, men då här på plats i en mindre omfattning. På grund av stenbytena under och bakom skulpturerna så var det nödvändigt att demontera dem. Och i en av skulpturerna gjordes en överraskande upptäckt. Vi hittade en tidskapsel som man kallade det. Det var en flaska innehållande 2 meddelanden. Ett från, om jag inte missminner mig nu, från 1895. Och det andra från en renovering som gjordes på 90-talet. Med början i maj 1993 har vi nu kommit till avslut med de här 6 trofégrupperna på södra fasaden. Här är några frimärken från vår tid. Med lite tur är det värdefulla för er. Ja, vi kanske inte hunnit riktigt bli det än. Stockholm, och sen står det datum, det måste vara någon gång. År 1898. Ja, någon som är bra på det, så gammal skrivstil. Hur kändes det i magen när man hittade de här meddelandena? Det är alltid spännande, absolut. Och nu tänkte vi komplettera med vårat meddelande från 2023. Så det kommer alltså innehålla 3 stycken meddelanden från olika årtionden.